Ceiling fan blowing cold breeze on your body. I can't tell you really what it is, but you got it. Make up in the morning, you got dresses in your closet. But you grab them tight, you in love with being modest. Jag har faktiskt inte haft så många middagar i den här lägenheten. Men ikväll ska jag ha en liten mini-tjejmiddag. Eller det är Sophie och Saga som kommer. Jag har liksom tagit en vanlig tröja och svarta mjukis så att det ser ut som att jag har vanliga kläder. Men jag har mjukis för att I will not wear jeans in my own house. Redan dukat och fixat lite. Så här är de nya glasen från mamma. And that's the vibe. Det är så ljust ute i Paris. I love it. No, jag skulle ha ett steady clip men ni höll på att bli utstängda på balkongen. Jag var rädd att fönstret slår ner kameran. Eller balkong och balkong. Det är den här lilla franska balkongen. Okej, vi gör inte det klippet. Jag kan visa vad vi ska äta istället för det ska bli så gott. Vi har delat upp det lite så jag har handlat till maten. Sophie har handlat vin och burrata tror jag. Till maten också fast resten har handlat. Och sen har Saga varit och köpt en efterrätt. Vi har persilja, vi har vitlök, jag har lite parmesan. Och sen så huvudingrediensen citroner för att vi ska göra en lemonpasta eller citronpasta. Jag tycker det ser så fint ut med persilja och citron tillsammans. Det ser liksom ut som att mat ska lagas. Sen bara lite spaghetti. Som vi idag hittar här på jorden har skapats någon annanstans, skriver astrofysikern Priyam Vadanatharajan. Ett par minuter efter att den här kvarkgluonplasman svalnat och bildat neutroner och protoner så kombinerades de partiklarna. Klockan är ganska mycket faktiskt, men jag hade en jättechill morgon som med Joel. Han började 11, så vi typ kollade YouTube och bara hade jättechill morgon. Och det ösregnade ute, så jag var inte jättetaggad på att ge mig ut. Så jag ska ha lite hemmapluggdag. Jag vet inte. Och så Joel fick springa in och ställa sig i en port och typ gömma sig innan polisen som han får bli, alltså. Dina fake airports. Sant. Jo. Men varför är det det där ljudet? Jag ska laga lite lunch. Julia hade redan käkat. Men jag ska göra lite samma citronpasta faktiskt som igår. Och sen ska jag göra lite mozzarella och tomat. Jag hade tänkt att träna ikväll, så nu när jag ska träffa dem ikväll, vilket faktiskt är här på min gata, där framme, så tänkte jag att jag istället går och tränar nu. Så jag har hoppat i träningskläderna och ska gå och träna. Jag har fått prova något pass som heter TXR, som är något pass där man använder bodyweight och typ inte hänger med, om man inte har några snören som man har. Det är om en halvtimme, så jag skulle sätta på min podd och... I'm just saying I'm a mule, but you ain't even flexing. And you cool, tatted up, cover wounds, different vibe, you know improve, but you ain't even flexing. Jag ska alltså gå på något pass där man använder en sån här ställning, eller vad man ska kalla det. Works got deep, it's like a swat. Making me better, you hotter than pepper,
a big stepper who chasing a cheddar, All of these women, they not on your level, You like a mix of business and pleasure, You a move, body giving scene of views. I'm just saying I'm amused. But you ain't even flexing. Thing you cool, tatted up, cover warm. Different vibe, new ain't flexing. Blowing cold breeze on your body. I can't tell you really what it is, but you got it. Make up in the morning, you got dresses in you. Jag har en ny lite crazy klänning. Det är egentligen utan den här mesh-tröjan, utan det var bara jag som satte på den. Men den såg ut så här och den här lilla ärmen sitter fast i klänningen. Och sen så, ja, som sagt, så satte jag en liten mesh-tröja för att jag kände mig lite bar annars. Som ni vet så jobbar jag ju inte längre varje vecka i butiken, men idag ska jag göra det. För att min chef frågade mig, för att jag hade ingen production den här veckan och hon var jättesnälla. Så om jag ville ha samma betalning så kunde jag jobba en dag i butiken. Så let's go! Jag ska först göra ett litet ärende för att jag har ju designat visitkort för henne. Och jag ska åka och försöka typ göra en testprint på dem och se hur det blir när man printar dem. You like a mix of business and pleasure, Jag känner mig ändå stolt att jag inte ger upp, för att varje steg här i Frankrike har varit mäckigt med alltså allting administrativt, vilket känns som en klyscha att säga, men det har verkligen varit det. Och jag känner att jag är ändå stolt att jag inte ger upp. Så nu har jag haft allt trubbel med mitt franska mobilnummer, men nu har jag nog fått ett, eller jag har fått ett franskt nummer. Men jag måste alltså skicka mitt pass och RIB, alltså bankuppgifter och allting till. Jag kan liksom inte ladda upp det online, jag måste skicka det, så att nu har jag förberett det. Jag gjorde det på kopieringsstället. Även as a little surprise. Nej, lite överraskning. Att jag har varit och beställt en testkopia på det här visitkortet som jag gjort. Och det ska ju då likna en lila metroticket här i Paris. Fast med att uppgifterna är utbytta mot predilection. Och det är jag som har gjort det här. Jag tog med lite work snacks idag. Jag tog med såna här små franska kex med choklad på, kan visa dem. Då tog jag med mig en San Pellegrino. Då säger jag både kex och kex. Alltså jag blandar hejvilt. Så nice snacks. Jag har köpt lite rucola och sen köpte jag en stor kruka basilika för att jag tänkte göra en jag tänkte göra en hemmagjord pesto. Lite pinjenötter och lite parmesan också. Jag har inget särskilt recept för det här, så jag tänkte bara blanda lite grejer som jag tror blir bra. Okej, nu kör vi. Jag är lite nervös. Jag hällde över det i en liten burk. Tada! Det blir så cute. Jag hällde över det här och sen så det som är kvar här i tänkte jag göra till min jul ikväll. Jag gillar att jag sa att vi hade egen tid innan. Men egen tid för oss betyder att jag sitter här. Och du sitter där. Det är så när man bor litet. Fast vi har ju två rum. Men jag ville bara kolla lite tv, så ska jag gå in. Gå in till mig.